kan till och med sätta sig ner. Ingen ammo. Ammo är borta. Ammo. Det är tack. Sprang mot kameran då. Ah. Ammo, ammo, ammo. Damn. Men galen, vad galen. Ammo, please don't. Ammo, please don't. Hittar du där nu då? Vad är det du äter på? Det kan inte vara gott. Det är skönt att fötterna får vila lite. Ja. Huvan lite grann. Kort. Den är huvudet ute. Faktum är ja. Snälla rulla inte jag med. Jag ville att ammo inte skulle rulla. För det kändes väldigt farligt. Och jag kände att det glider just nu. Neråt. Jag lutar mig för mycket. Jag var också trevligt att sitta på lite grann. Bara. Ja, den jävla dalen och älven. Den är jättebra där borta. Men lite län. Så många pärnar. Några. Okej, så det var så att den torkar ut. Jag tror det är inte någon här som finns. Nej. Ibland planteras in i sådana här. Så jävla humlan. Vad håller han på med? Vad gör han här uppe? Jag kan knappast ha ett bo i närheten här. Jo. Kan jag bo humla här? Speciell art av dem. Som gillar. Hello. Hej. Hej Snodis. Är det? Du måste lära dig att vila lite mer. Jag tror det. Det finns det bäst liksom. Så där kom jag också idag.